Ja, vi bone eller animal tender eller tendon. Det är typ hide armor, weird armor, bone armor. Det är han. Är han där? Eller vart är han? Ja, han är borta. Ser honom inte. Vi snikar lite. Men han verkar ju vara halvt som halvt död. Det ryker om skjulet. Ser ut som. Eller nej. Jag tror vi kommer få honom att flytta. Han är framme. Jag ser honom inte riktigt. Han har rivit halva sitt hus igen. Nej då. Han kanske vill bygga ut det. Jag ser honom. Nej, jag ser honom inte. Han är här borta. Eller är det honom här? Är det han som springer med pickaxen? Nej, där är han. Det är jag, han är rakt framför mig. Ser du på masken, om man säger. Jag vill. Okej. Jag ser mig!